Då har vi kommit till Langengett. Och det är en plats som visar hur olika klimat det finns i Burkina Faso. Längst i norr så har vi öken. Och till största delen så är det en glesavann på hela Mossi-platån. Men här nere i Langengett, alldeles in till Bobo-Dioulasse och Lasse, så har vi ett litet regnskogsområde. Här är naturliga källor med jättefint vatten som springer upp ur källorna. Och det utvinner man som dricksvatten till hela Bobo-Dioulasse som är ungefär lika stort som Göteborgs stad. Och man tar också vara på mineralvatten härifrån. Vid källorna så har man fridlyst en skog, en nationell skog som man säger på 215 hektar. Och här får man inte hugga någonting, det är precis som vilken nationalpark som helst. Och sen ser man att på helgerna så kom folk hit och kopplar av och har sin picknick. Och också kommer många scoutgrupper hit och har sina läger. Och det är faktiskt scouterna som har byggt de här fina hängbroarna som finns här omkring. Ett samarbete mellan olika scoutgrupper.